I magins värld är allt möjligt. Det ska jag visa prov på här ikväll. Jag kommer behöva eran hjälp, juryn. Okej. Okay. Alexander. Ja. Jag vill att du ser den här kortläggaren blandad åt olika håll, eller hur? Ja, det är en väldigt röra, ja. Exakt. Jag vill även att du ser när shakern är helt tom, eller hur? Ja. Vi tar korten och slänger ner i shakern här. Sätter på locket och Alexander, jag vet att du håller den tills jag säger till. Bianca och David, ja. Ni kommer få varsina block om en liten stund. Bianca, du får block nummer ett. Här står en massa olika ord som till exempel moped, äta, samtal. David, du kan få block nummer två. Okay. Här står en massa olika djur som till exempel elefant, fisk, hamster. Så när ni får tillbaka de här nu vill jag att ni håller emot er tills ni får fler instruktioner. Okay? Bara håll er mot bröstet. Perfekt. Jag vet att ni håller ut blocket i ena handen, öppnar en sida, läser det ordet och sen stänger blocket läser igen. Läser det högt? Nej, inte högt. Bara för dig själv och berätta inte för någon. Och när ni är färdiga är det bara att lägga ner blocket igen. Är ni färdiga? Mm. Perfekt. Lägg illa. Ja. Jag vill att du tänker på ett kort i kortleken, exakt vilket du vill, förutom jokern. Okej. Okay. Okej, har du ett kort? Jag vill inte säga högt, men... Okej. Okay. Perfekt. Alexander, locket kanske är lite löst, men jag vill att du börjar skaka hela shaker nu. Jag kommer räkna till tre, och då vill jag att du, Lagelia, säger ditt kort rakt ut så alla vet vilket kort du valde. Och då slutar du skaka direkt, okej? Okay? Ett, två, tre. Åtta hjärtan. Hjärtat åtta? Ja. Alexander, jag får låna shaker. Nej. Kolla vad du gjorde här. Du gjorde så att alla kort i kortleken har lagt sig åt samma håll. Titta vad bra jag är. Förutom just ett kort, exakt. Lagelia, vad hade du för kort? Eight of hearts. Alexander, kan du hjärtan långsamt åtta. Ta och vända över det här kortet? Är det just hjärtat åtta? Vänta, det... Bianca, du hade ett ord, eller hur? Vad var det? Vatten. Vatten, kolla här. Står det just vatten. Och David, ditt djur. Mitt djur var fjäril. Fjäril, kolla här. Alexander. Det är ett kort på mig. Med en fjäril. Ja, det var det snyggare. Tack så mycket. Ja, det där var ju. Oh my god. Man blir förbannad. Oh my god. Oliver Hägglund. Så bra. Fantastiskt. Nu kan inte ens du vara oimponerad. Nej, det är inte så mycket imponerad. Det är att jag gillar interaktivitet i det numret. För jag hatar när magen kommer ner och ska dra med oss när gör det numret. Men i det här fallet fick jag ju vara med och trolla och lura kärringarna. Så jag är faktiskt ganska nöjd med men det. Men hur kan du se det som att du gör någonting? Ja, jag var deltagare. Jag förtjänade att jag var en del i Olivers nummer på den vinnande sidan. Ja, jag framstår så smart. Tack så mycket, Oliver. Jag kommer aldrig att fatta hur du gör. Alltså, jag förstår inte hur du gör. Det är meningen också. Ja. Jag älskar Maggie och jag älskar dig. Det var bra! Ja, jag håller med. Fantastiskt. Man blir ju helt blown away av det här.